får jag hälsa er välkomna hit till Långa Sjöationskammar. Och vi kommer att sälja allt i befintligt skick. Mot kontantbetalning, om inget annat överenskommet. Och jag får börja på den pojkcykeln där, så borde jag ha ett par hundralappar. Har jag 200? 100 lappen! 100 kronor någon! När borde jag få börja på 100 lappen? 50! Har jag 50 på pojkcykeln? 50 hade jag, 50 kronor har jag, 50 fick jag ute, 50. 50 kronor nu, och pass på, inget mer och bort 50 kronor! Ja, det ska sändas. Det var där ute med 500 kronor. 700 har jag, 800 har jag, 900 har jag, 900 har jag, 1000, 1000 har jag, 1100 fick jag, 1100 kronor, 1100 kronor, 1200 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 kronor,
100 kronor per beslag.